Jag har sett tofsla. Ingen fattar, vi fortsätter. Jo, Mark skulle spela heroinist. Putten, han visste inte vad det var. Han skulle spela heroinist. Han hade inte sett det på bild. Han skulle gå in och sjunga en sång som heter Snö. Jag måste ha snö. Han hade inte en susning. Han gick in och sjöng matte till den. Jag ser inte snö, jag ser inte snö. Vad roligt. På premiären strax innan ridån skulle gå upp och hela ensammen stod bakom och var nervös. Och, och Mark stod längst bort och övade. Snö, snö, jag måste ha snö. Så gick regissören framför ridån och sa så här. Ja, välkomna. Jag är då regissör för den här uppsättningen ni nu ska få se. Och jag vill bara säga innan vi börjar att jag kan inte stå för den här uppsättningen. Det har inte blivit som jag hade tänkt mig. Ja, det var väl allt vi hade att säga. Då kan vi börja. Och ridån går upp och det står hela ensammen så här. Och Mark kommer in. Snö, snö, måste snö. Och det var ju taskigt av den här regissören. Men då ska han tänka så här. Ja, men hur mår jag själv då? Och Mark klarar sig. Det är genom våra sprickor som omvärlden kan sippra in. Det är genom erfarenheten vi växer. Vi måste ta vår egen erfarenhet. Det finns inget annat. Läs om Martin Stenmark. Vet när han sjunger, in Las Vegas, in the neon lights. Så killen inte ens Martin stopp. Går inte. Herregud, när Tommy Sjöberg sjöng Stad i ljus, han har i alla fall snortat kokain i 10 år. Snö. Nu var jag taskig mot Tommy Körberg. Nu var jag lite taskig mot Tommy Körberg. Men då tänker jag, ja, men hur mår jag själv då? En bekant till mig gick igenom kvarlåtenskapen från en avliden gammal faste. På vinden fann han en låda full med noggrant hoprullade snören. På lådan stod med prydliga bokstäver snören för korta för att jag vet inte, jag har tänkt så mycket på det här sedan dess. Hur jag som barn var så på vippen att betrakta mig själv som ett snöre. För kort att duga någonting till och lägga undan mig en låda på vinden. Att duga, det var så stor sak för mig när jag var barn. Att våga. Men bara det att våga ringa upp en kompis. Det kunde ha dagar för mig bara att uppbåda modet, att slå numret. Och det vet ju inte du som ung. På min tid hade ju telefonerna nummerskiva. Det vet du inte vad det är. Du har ju bara en mobiltelefon. Tycker du in en enda knapp här. Åh, det suger fett! Men kommer du ihåg att telefonerna hade nummerskivor? Du förstår, varje siffra hade ett litet hål. Och så skulle man dra ner hålet till en pigg. Och då släppte man. Och då snurrade skivan upp sig så här. Brrr. Och den där brrr-perioden, det var en tid för eftertanke. Så när man äntligen hade slagit hela numret, så la man på luren. Jag vågade, det var en sån stor sak för mig när jag var barn. En bekant till mig gick igenom... Nej, den har jag redan sagt. Vi tar en annan. På fritids var ett anslag uppsatt åt alla barn. Om någon som du inte känner tilltalar dig skall du ropa nej! Och springa därifrån. Jag vet inte, som grundinställning till livet tycker jag att det är sådär.
Men nu ska jag berätta om första gången jag vågade. Och för att förstå den här historien måste man veta att när jag var barn så tillhörde jag klabbet. Klabbet, ni vet klabbet. Det är klabbet, när man skulle spela fotboll och dela lag. Och Ragge och Hasse skulle dela. Och sitter du och läser tidningen medan jag förstår? Det är helt sant, vet du varför? Det är för att du är så vanvettigt gammal. Hade du varit 20 hade du smsat. Men det är väldigt oförskämt, så lägg undan tidningen i det här hjärtat. Du läser inte tidningen samtidigt. Det är väldigt, väldigt ovartigt. Så ta bort den, så. Och du med, jag ser att ni sitter med tidningarna. Då kan ni gå, det finns jättemånga som inte ser någonting här, förstår ni, några bra platser. Så antingen titta, se glad ut, eller gå. Helt säkert. Jag väntar. Så. Lite hyfs. Tycker man kan visa också en hobby, tycker väl jag. Då tog han sin kompis tidkista. Nej, det är bra. Han fick låna den av dig, lilla hjärtat. Får jag fortsätta nu? Det var vänligt. Din lilla harsgubbe. Det var inte jag som sa. Akustiskt fenomen. Då fortsätter vi med vanligt. För bra program. Klabbet, ni vet klabbet. När man skulle spela fotboll och dela lag. Och Ragge och Hasse skulle dela. Och Ragge sa, okej, då tar jag Micke. Och Hasse sa, då tar jag Gutte. Och Ragge sa, då tar jag Erik. Och Hasse sa, då tar jag Andreas. Och själv stod man så här. Och till slut sa Ragge, okej, får jag Fredrik, får ni klabbet. Och då sa Hasse, lägg av. Vad ska jag med dem till? Det var alltså jag när jag var liten. Jag tillhörde klabbet. Jag tillhörde, lägg av. Vad ska jag med dem till? Klabbet i min klass bestod av mig, Job Paulsson och Micke Wassermann. Job Paulsson var klassen tjockis, jag var liten och ful. Och Micke Wassermann svimmade när man slog honom i magen. Vilket naturligtvis bara därför var mycket populär. Sysselsättning. Micke, kan du komma och ta? Vad gör det? Riktigt varför vi i klubbet skulle vara med på fotbollsmatchen var en aning oklart. Vår huvuduppgift på planen var att inte vara i vägen med de andra spelare. Så att om bollen någon gång mot förmodan kom åt mitt håll, så sprang jag och ställde mig en annanstans. För om jag hade topplat till bollen hade garanterat samtliga i min klass ropat, vad i helvete håller du på med? Det är ju ett jävla dum huvud. Riktigt alltså varför vi i klubben skulle vara med på fotbollen var en aning oklart. För gymnastikmagistern sa att det var för att vi skulle lära oss kamratskap. Och jag var ju så tumma jag till och med skulle fotboll i klubb. Jajamensan, många år, inne med BCF. Varför gjorde det? Svara! Alltså min teori är att de behövde någon att byta ut. För jag blev utbytt hela tiden. Det var såhär, domaren, första bytet, Jonas ska ut. Men var inte börjat matchen? Jonas ska ut. Ett enda mål gjorde jag under hela min långa fotbollskarriär i BCF. Helt oavsiktligt. Både bara studsade på mitt lår och i mål. Jag skulle just börja gråta för det är faktiskt inte ont. När någon ropade mål, det blev mål. Jag bara, va? Var det någon som ropade, det var Jonas som gjorde mål. Jag bara, va? Men jag visste ju att man förväntades uppträda vid mål. Så jag satte igång så mål.